Då säger vi hjärtligt välkomna, Sparpodden avsnitt 288 med mig Alexander och... Med mig Frida Bratt. Härligt. Jag bara kör Alexander. Du, de är, du är Alexander. Jag, jag, är, lyssnarna. Så, jag är bara Alexander. <laughs> jag, är bara, jag är ju för och efternamn, än så länge. Ah, okay. <laughs> dröjer ett tag när jag är ja. bara förnamn. Mm. Tack så mycket. Tack mm. så mycket. Mm. Uh, men du, det är inte det vi ska prata om, våra Nej. namn hela det här avsnittet. Det som är på tapeten just nu är ju Uber-noteringen mm. och bitcoin. Och Det här mm. tänkte jag att vi ska orda lite om. Om vi börjar med Uber. Det var ju en, ganska, en skräll, får man väl ändå säga. Tyckte jag. När de noterades i fredags förra veckan. Mm. Förväntningarna var högt ställda inför det, men uh, en flopp. Ja, e egentligen vet jag inte om jag håller med om att det var en skräll för att det blev en flopp. Alltså, hela... Dels så hade ju, så här, intervallet för uh, kursen sänkts i flera sig från 120 miljarder dollar till 100 miljarder dollar. Sen var det mellan 80 och 90 miljarder. Det hade ju sänkts och det berodde ju på att lyft hade gått så dåligt men sen också att den här diskussionen om att det är en otrolig övervärdering den hade, hade väl fått hämntat. fäste. Inte ja. ja. eh, bara här i eh, Sverige utan framförallt. allt jag tror också. Exakt, och hela liksom, hypen liksom bara illustreras på något sätt av den här noteringen. Lite grann. Så att jag, jag vet inte om det var en... en, en, en Skräll, men en flopp var det. Och det, var ju verkligen, det såg man ju också på hur många som handlade bland onus kunder. Det var ju inte så många som hoppade på. Nej, intresset var ju väldigt mediokert. Men, ja. men jag tänker så här, man, man har så höga förväntningar på techsektorn, och det är mm. den som har varit väldigt drivande. Ja. Uh, och, och, och Den har ändå varit väldigt framgångsrik. Ja, det har den ju. Precis. Under väldigt många år. Mm. Men det här kommer ändå in som något form av bevis att nu behöver vi avmatta Ja, men nu börjar det... Vi för de här bolagen. Ja, nu de, bränner börjar gå för... Precis, de bränner extremt mycket pengar. De har lätt att ta in pengar också. Ja. Det är bara kastas riskkapitalpengar efter de här, ja. den här typen av bolag. för att De är så hypade. de ligger så i tiden och de är en del av delningsekonomin. Och de, är... de har jättemånga för. De har ju revolutionerat kanske typ taximarknaden. Mm. Då, taxi app eller hur man ska är det kalla det. är nog så man juridiskt det? får kalla det. Ja. Precis. Eh, de har ju och... vunnit någon juridisk process i Spanien. Oh. Att de får kalla sig för Taxi App eller något sånt. Där. I vilket fall, de har ju ändå revolutionerat. Det är ju en av få processer de har vunnit då kanske. Ja, Jag vet det inte. Är det de har ju haft det lite tufft här. rent. Det finns ju jättemånga legala risker kring det här bolaget också. Det finns mycket konflikter bland personalen och taxichaufförer som tycker att de får arbetsvillkoren då. Det finns väldigt mycket runt omkring som känns lite oklart. Förutom det faktum att de har en enorm marknadsdominans men ändå inte tjänar Ja exakt, Och, eh, det som alla spekulerar i när de köper de här bolagen, vare sig det är Uber, eller Spotify eller eh, Twitter är att de har den kundbasen så att de bara kan slå över till lönsamhet. Mm. Eh, för nu går alla på tillväxtmotorn så länge ja. räntan är så låg. Mm. Men de måste också lyckas. Vi måste hitta ett exempel där någon lyckas faktiskt slå över till att bli ett lönsamt bolag. Ja, precis så som det ser ut nu så är det ju Alla. en otrolig prispress ja. i den här branschen. Och Det beror där, som jag på att det är, det är många som har etablerats. Det är många eh, riskkapital, mycket riskkapital, pengar som har slängts ja. ut till de här bolagen. Så nu är det en superprispress och det är väl därför man inte heller lyckas. Eh, Alltså Man har en sån här marknad som Jag tror att det är 60 av taxi-app-marknaden i USA oh. som Uber har. Ja, det är ju väldigt bra. Och Lyft har väl om det är 30 eller om det är 20 och så är det övriga. Där. Vanliga taxis eller bara taxi -app. Nej, någon annan taxi-app då ah, okay. tror jag. Ah, okay. ja. Så att, eh, det är väl att fundera på tänker jag. När man har en sån dominans men ändå är så långt ifrån. att, alltså Man går ju i otroliga förluster. Ja, men... Eh... All, det känns ändå som att uh, när man investerar i sånt här så tänker man att okay, Facebook kunde göra det. Ja. De kom in, också, var tokolönsamma, brände pengar och sen lyckades slå om till att göra en faktisk vinst. Mm. Och är ju nu typ fjär, fjärde största på börsen i USA. Ja. Uh, men det, det, liksom, det krävs ganska mycket och vi ja, det, ser sent i cykeln. För ja att det ska exakt. Det är därför jag tycker också man kan fundera på lite varför den här noteringen görs nu. Det är inte för att ta in pengar. Nej, nej Eh, och Den har ju flyttats fram. Egentligen skulle i i senare år men nu var det väldigt viktigt att komma till börsen nu. Då kan man fråga sig lite varför det. Det har ju varit en lite IPO-våg i USA. Ja. Eh, Lyft och massa Så Precis. Så Det är lite så man känner. att... Hmm, är man så, vill man så väldigt gärna noteras nu för att typ, ägare och personal ska kunna realisera vinster? här nu? Och Svaret är väl ja. Och svaret är väl ja. Och Då känns det lite... Ah. Ja, för mig lockar inte det här särskilt mycket Nej. när jag tittar på det. Och Uppenbarligen eh, tyckte ju marknaden samma, för ja. den handlades ju ner även från det lägre intervallet mm. och har ju bara fortsatt ner här ja. under veckan efter. Precis. Eh, och Efter två handelsdagar så ser vi att, och nu kollade jag antalet Nordnet-kunder som är ägare och minns inte exakt om det var 170. Ja, det är väldigt få. Ja. Precis. Eh, så att det är ju eh, många som förhåller sig lite försiktiga. Det kan ju också bero på att det är lite oroligt på börsen i övrigt. Att man, man tycker att det, ja, det här kommer inte riktigt i rätt tidpunkt, faktiskt. Mm. Eh. Med eskalerande handelskrig med eskalerande handelskrig och, och lite sånt som börjar få fäste på börsen nu. Eller fått det senaste veckan i alla fall. Mm. Lite oro. Så att, det, var, blev lite, det som skulle bli väldigt bra timing av den här noteringen kanske de tyckte då på Uber blev ju inte riktigt så bra. Timing. Nej det blev ju inte det. Eh, sen är det väl eh, sista ordet inte skrivet än. Nej. Men eh, det är klart det har inte varit en, en rusande fart. Och nu såg jag här i dagarna att Slack, den här... Vad säger man? Ingen Messenger-app? Det är ju en kommunikationsapp. Alltså, ja, som man primärt då har på arbetsplatser. Jag älskar ju Slack. Det gör ju inte du. Vad det är. <laughs> och jag vet När jag började här på Nordnet så frågar jag använder vi oss Slack och folk tittar oförstående på mig. Ja, men det eh, gör vi. Men, och ja. Jag kommer också ihåg att Martin, vår Sverige-chef, han skulle referera till det här verktyget Smack. <laughs> Så ja. han var ju ännu mer ute. Ja, då insåg ut jag här. att vi inte använder Slack på Nordnet. Vi hänger ut honom här. Ja. Det, det, det kan han gott ta. Men de ska direkt noteras. Så ja. det blir kanske inte samma uppscenor. Alla Spotify-style. Ja. Va? Mm. Nu var ju Spotify ett så pass stort bolag. Ah, i Slack. Slack är kanske så stort. Det är inte lika stort som ett Spotify, Uber och, och Twitter. Men eh, jag såg de brände ju 140 miljoner dollar under förra året. Så att det är samma där. Mm. Same story. Du har förlusttillväxtbolagen. De yeah. lever i lågräntemiljö. Kan gasa på tillväxten för att få antal kunder. Och sen är det så här, alla de här hoppas. När konjunkturen vänder, det går inte riktigt att låna för att få tillväxt. Då ska de göra ett försök till att bli lönsamma. Yeah. Mm. Nu höftar jag, men jag skulle vilja säga att åtta av tio kommer inte klara det. Men sen blir det någon som klarar mm. det. Mm. Ja, och de, de alltså, som Uber exempelvis, de satsar ju på matleveranser och massa andra saker för att, för att komplettera den här grundtjänsten som de ja. har som är taxiåkande. Och där har de nog bättre marginaler. Där ha. har de säkert ingen ja. bättre marginaler. Så att, eh, Det skulle ju kunna vara räddning. Och Det ser vi ju liksom lite grann en trend så här. Det ser vi ju på Spotify också. Att man måste addera någonting mer för att kunna få till marginalerna. Ja. Helt enkelt. Eh, Slack kan jag bara spontant känna att den är som sagt, jag älskar Slack. Det här är ingen reklam <laughs> för den men jag tycker att den är supersmidig och jättebra att använda på en arbetsplats. Men jag tänker också så här att det inte är supersvårt att kopiera den tjänsten. Nej, det är ju bara att man har trådar där man ja. äh, för olika konversationer. Ja, men precis. De... Förenkling av mailslinger. Väldigt stor förenkling eh, och den är som sagt jättebra men eh, som Slack då, i min värld så, så var Slack den dominerande tjänsten på arbetsplatser. Ah, okay. Men jag fick ju helt... När jag kom ut i verkligheten här på nornet så insåg jag att så var det ju inte. Så att det Nej. kan ju då finnas... Eh, uppenbarligen så är det ju inte en superdominans på Flacks än. Åtminstone kanske inte i Sverige då. Men i Nej. USA vet jag att där är det ju liksom pratas till frist om det. Det är ett stort varumärke. Man känner var ändå till det. Ja, generellt. Men eh, ja, vi får väl se. Det är preliminärt i 20 juni tror jag att jag läste. Mm. Om det kommer att vara sånt här surt börsklimat ja då kan de mycket väl skjuta på det. Då skjuter de säkerligen på den. precis. Så Det återstår att se om det blir. Men det blir spännande att följa. just för att Vi har ju haft några, ett gäng här nu bolag där man känner till varumärket väldigt ja. väl. Och De brukar generera ett visst intresse. Men så var det inte den här gången då med Uber. Så det blir spännande att se hur det skulle bli med Slack då i så fall. Ja, Ytterligare förlustbolag som bränner ja. pengar. Ja. Och tal förluster, men det har inte att bränna pengar. Men bitcoin, där eh, bränns det av uppåt istället. Ja, det, Jag vet inte <laughs> precis. om det är ett uttryck. Men. Många gjorde förluster ja. eh, förra året men nu åker det uppåt. Revanche ja. ja, Bitcoin är ju så fascinerande. Mm. Bitcoin är så eh, spektakulärt. För alla ska ha det men ingen vet vad det är och ingen förstår det. På spektakulärt något sätt. spekulativt. Ja, så är det väl. Det är många olika <laughs> ord här nu som jag här, <laughs> kanske inte he helt hänger med på. Men, eller jag hänger med på spekulativt. Och spektakulär där. Jag vet inte, nu håller jag på att snurra ut mig helt. Oh. Det jag ska komma till är Bitcoin är så otroligt fascinerande för att det är så nytt. Det är essensen av teknik och framtid. och Den nya ekonomin med blockkedjeteknik. Och, ja. Ja, det är ju, och, och jag märker också att många inte heller vet ens skillnaden mellan bitcoin och blockkedjeteknik, åtminstone inte för några år sedan. Att man, först, alltså man förstod inte att blockkedjeteknik block, Chain är liksom tekniken bakom Bitcoin. Utan Bitcoin var så dominerande. Alltså det blev liksom sinnebilden för den här tekniken. Att man liksom till och med blandade ihop den. Här. Ja. Eh, så att jag håller med dig att det är jättespännande. för att Det, är ju, det illustrerar verkligen det här nya... Eh, teknikskifte. Alltså. Ja. Det är digitalisering, det är delningsekonomin. Det, alltså det finns så många sådana megatrender som liksom bara strålar samman i Bitcoin. Yep. Men ändå så följde 90 förra året. Ja. Men bitcoin är, det, är för att det, det är svårt att ta på vad det fundamentala värdet bakom. Tekniken är all ära, men bitcoin mm. är inte den enda som använder blockkedjeteknik. Det är det som har eh, använts i de, alla de andra valutorna, men också i mm. icke-valutor använder man ju teknikstrukturen. Men bitcoin rusar ju nu igen ja. och verkligen rusar. Och eh, Varför det gör det just nu tror ju jag har att göra med den här osäkra börsen. Mm. Man söker sig till ett tillgångslag som inte korrelerar med börsen. Mm. Och en del tänker säkert lite safe haven mm. mot eh, amerikanskt handelskrig. Precis, och där vill man, jag skulle säga, man vill inte gärna blanda ihop någonting som inte korrelerar med börsen med att det per automatik då är en safe haven. Nej. <laughs> eh, utan där, eh, det kan bli kostsamt. Det kan ju bli väldigt kostsamt det här just för att det är ju lite grann Det är ju spekulation, det är lite grann ett lotteri. Alltså det går inte att göra någon analys av direkt hur bitcoin... hur, det, det finns det är inte fundamentalt, det är inte fundamentalt ta, tillgång på till det sättet. Analysen de flesta gör är väl typ så här okej okay, vad, vad kommer användningen av bitcoin vara mm. framöver? Nu, mm. nu är det, jag nu har jag inte sett siffran senast här men det är så här, de estimerar ju på hur många användare och ser att det sen ska få genomslag. Men problemet är att det är ju ingen som tar emot bitcoinsen. Kolla Sverige så är det ju få till inga butiker där du mm. faktiskt kan handla med det här. Nej. Så. Nej, så Det är ju inte en kryptovaluta. Nej. Det är ju en krypto någonting ja. eh, som du kan köpa och sälja och som har ett värde. Men det är väldigt svårt att sätta det här värdet egentligen och liksom göra en analys av vad man tror att det är värt. Det, det, det jag skulle säga att det är som ett lotteri. Och visst, det ligger någonting i att det korrelerar inte med börsen men... Ja, safe, haven. Ja, safe haven är det ju inte. Nej. Safe haven är ju vanligtvis någonting som ska vara eh, inflationsskyddat och tryggt. Ja. Värdebevarande. Guld. Guld är ju ofta det. Man kan ta en guldtacka och kasta in i ett kassavalv, komma tillbaka om 30 år och plocka ut den igen. Det, här, det går nog inte att göra med ett bitcoin. Stoppar vi in det i ett kassavalv för första har, går det inte att få ut fysiskt. Nu går mm. det väl att få i någon usb-sticka men ja, det där kommer att vara obsolet om 30 år. Ja. Och det, som, det som talar emot att, man, att folk köper bitcoin för att börsen börjar gå lite sämre det är ju för att den här uppgången började typ i februari. Ja. Och då, jag menar, då gick sånt. ju börsen som... Starkt. Väldigt starkt. Och har gjort det ja, det gick ju, har ju gått bra sedan årsskiftet. Ja. Så att, eh, Ja, vad ska man men tro? Det har ju ändå ökat handeln här nu. Och framför, eller handeln, men Prisutvecklingen har ju stegrat ganska mycket. Mm. Och Det är knappt så att man vågar säga, men nu när vi spelar in det här tisdag så står det i kring 8000 dollar. Mm. Jag gjorde en inspelning igår måndag och då handlade det kring 7000. Ja. Det, det är ju typisk bitcoin-handel. När det väl tar fart så bara tog rusare. Mm. Tills dessa att ni ser att nu sitter jag med Svarte Petter. Ja. Och den här vågen det här vågmönstret har ju bitcoin sett inte bara en, två eller tre gånger vid det här laget. Det blir en sån enorm tillrusning och mm. sen så får det en spekulationsbubbla och blåses ur. Ja. Senast den absolut största såg vi ju här vid årsskiftet 17-18. Mm. Där bitcoin nästan var uppe i 20 000 och vände. Mm. Och det finns en ganska tydlig korrelation i antalet som investerar och hänger på det där mm. med den där prisuppgången. Just det. Och dessförinnan var det väl 2013 eller något sånt där man också såg en kraftig spekulationsvåg. Mm. Så ja. man hakar på när andra köper, så hakar ja. man på helt enkelt. Och Ska man vara ärlig så finns det ju pengar att tjäna där så länge man hoppar av innan. Mm. Mm. Det är liksom spricker. Det svåra är ju alltid att veta när spricker mm. det? För hela 2018 så föll det ju typ 90 procent eller ja. 85 procent. Så att, eh, det definieras ju hög, hög. Risk. Ja, ja ex, extremt hög och att det föll under hela 2018. 2018 var ju heller inte ett superbra börsår. Nej. Så att det, det, där gick det ju hand i hand lite grann ja. och det vet jag inte varför om det gick hand i hand eller om det bara var en tillfällighet. Att det, för Jag tänker att så här, om, om, om riskaptiten eh, eh, minskar för att det är oroligt för börsen då kanske den minskar för bitcoin också. Mm. Att det finns någon sån... Men, ja, men det, ja, vi får se helt enkelt hur det här utvecklar sig. Eh, om man kan se några mönster. Och... Ja, ofta är det väl, det är inne på lite, är väl att så här, när det blir en total sättning i marknaden mm. då, då brukar det mesta korrelera till ett. Blåses det ur ja. liksom, på börsen ja, då får nog också det liksom, sådana svalvågseffekter att folk kanske inte stoppar undan de extra tusenlapparna i bitcoin. Nej, och, som, och det kanske var det som hände då 2018? lite grann. Ja, jag tän kan tänka mig det. Ja. För att det blir nästan som att bitcoin är en form av hävstång på börsen. Mm. För det var även 2017 där vi hade en ganska god yeah. sista våg på börsen. Mm. Där hängde ju det här på. steg väl typ 1000 procent under mm. året 2017. Precis, så då, då, då kan man fråga sig om man, då, där, när man... När bitcoin började stiga i februari var det för att man ville ha en hävstång på den goda börsutvecklingen? Eller är det för att man inte tror på börsen? Det, det är väldigt spännande det där att spekulera ja. lite kring. För oron på börsen har ju kommit först senaste veckan. Ja, det exakt. Så det, den har ju inte varit så länge och det har ju varit väldigt... Eh... Eller sen faktiskt å, månadsskiftet april-maj. Det ja. där det började. Mm. Mm. Jag satt och gjorde häromdagen en uträkning på den här Sell in May and stay away, eh, klassiska eh, s, liksom devisen om att nu går vi in i en sämre halvårshalvan. Och Då var det verkligen otroligt tydligt att i mm. månadsskiftet april-maj, det var där egentligen börsen toppade för den här gången. Mm. Nu vet vi inte om den toppade, den kan ju rusa igen, men så som det ser ut nu i alla fall så har det ju fallit på ett, ja. en bit härifrån. Yes, precis. Och, men eh, 2018 stämmer ju inte det mönstret va? Nej. Var det 2018, känns som att det var en bra börssommar förra sommaren. 2018 var den relativt bra. Det var ja. inte, liksom, tok bra men. Nej, men det kom ju sen det här, det allra värsta. Ja, ja. Men eh, generellt sett så är det ändå det en sämre halvåret nu. Mm. Men det är, också så där. Det är ju mönster som har upprepat sig några gånger men det betyder ju inte att det varje år kommer att bli så. Det finns väl någon form av fundamental anledning i form av att ja, men det är mycket utdelningar inför våren mm. som gör att det blir mer köp för att man vill få utdelning. Och sen så är det ju generellt sett lite så här Q2, Q3 mm. lite lätt svagare rapportkvartal. Ja. Mm. Mycket röda dagar och lite semestrar mm. vilket får ju ekonomin att gå lite långsammare. Mm. Vilket borde då göra typ, sommaren blir lite sämre. Yeah. Yes. så att det, jag kan, det finns ändå någon liten fundamental sanning bakom den. Men det är inte så här supergiven att man alltid ska hårt bara sälja vid månadsskiftet april-maj. Och sen köpa tillbaka. Oktober-november månadsskiftet. Jag får ganska ofta den frågan från journalister. Jag är väldigt förtjusta i eh, sälj in May and Go ja. Away. De gillar ju sådana. Och, och köp till sillen och sälj till Så blir det Vilket är ju konstigt för då är, är, det, då är det sommarbörsen. Ja. Och den stämmer inte med det jag har räknat i alla fall. Inte på svenska börsen. Nej. Jag brukar hur som helst säga att eh, kör inte bara hårt på det där utan liksom gå efter din egen yep. analys. Men det kanske är också att man är lite förtjust i, i rubriker. Och lite så att det där. är det lite catchigt, det låter ja. lite kul. Det, det låter lite, lite roligare än köp vid lönen och sen bara fortsätt göra det här varje ja. lön framöver så kommer det bli jättebra. Månadsspara för då sprider risken ja, det, det är inte riktigt catchigt nej. nej Men det stämmer likväl. Bra. Det är en... Ja exakt, det är det, det är det man egentligen borde göra. Exakt. Går det ner, ja men då ska man ju köpa billigare. Mm. Och sen när det går upp får vi njuta av de där inköpen lite billigare. Exakt. Det låter ju väldigt enkelt, men det är ju ändå så här Det <laughs> ja. behöver inte vara mycket svårare än så heller. Nej men egentligen inte, man behöver inte fundera särskilt mycket på det. Om man Nej. bara har ett månadssparande. Så man får lite fler fondandelar exempelvis. Ja. När börsen går ner och tvärtom. Mm. Ja, men det, det finns ju någonting i det och det är också väl värt att tänka på nu när det är så här oroligt på börsen. Att har jag rätt risk i portföljen, ska jag vara långsiktig, mm. ja, men då spelar det inte så här så jättestor roll om du nu börjar svacka lite. Då funkar ju den där devisen av att bara månadsspara varje månad, tanka på. Men, men börjar man bli orolig för att det blir en sån här eh, lite lätt eskalerande handelskonflikt Börsen är ner kanske några procent mm. sen toppen i maj eller månadsskiftet maj-april. Vi har ju sett sådana här korrektioner förut. Det här är en bra påminnelse som jag skickar till lyssnarna. Eh, om vi nu får ett liknande scenario som oktober till december. För då var det ju nästan lite panik att mm. nu är det slut. Eh, yeah. Det kan ju lätt bli en sån nedgång igen. Åtminstone, det här var vi inne på förra gången, men det som jag tycker är skillnaden då är ju centralbankernas agerande ja. just nu. Men, men byter de retorik av någon anledning, vilket jag för sig inte tror. Jag tror snarare att en eskalerande handelskonflikt ökar ju möjligheterna för en räntesänkning och då är det bra. Så att, ja, vi får väl se. Det kan spä på det. det på. Men det kom in goda inflationssiffror som Ingves mm. njöt av. Ja, men precis. De var ju, det var ju 2 procent och det var ju Rakt, ja, på målet. rakt på målet. precis. Eh, sen var det inte 12 procent rensat för energipriser då, exempelvis, som man gärna brukar räkna bort. Men jag kan bli lite sådär, varför, varför ska man räkna bort det? Det verkar ju inte vara en tillfällig effekt. Ofta vill man ju räkna bort eh, tillfälliga eh, ja, sånt som man ser som tillfälliga effekter. Då. Men energipriset har varit högt länge. och du och jag kan ju inte räkna bort liksom. vår elprisräkning. <laughs> hur som helst utan det är ju liksom... Nej, Den här korgen, vem är det som avgör att det är liksom tvärsnittet av individ som handlar efter den korgen? Det känns ganska godtyckligt. Ja, det, blir lite godtyckligt. Och det stökar ju till också när man möblerar om i den här korgen ja. som man gjorde vid årsskiftet. Då blev det lite svårt att jämföra inflationen med ja, slutet av förra året också. Och att man inte historiskt sett har tagit hänsyn till att räntan mm. föll när man bara körde KPI. Precis, precis. Och sen jag nu insåg att äh, men vänta nu, vi kör kanske på fast räkning istället och då plötsligt var det ju 2%. Ja, ja, Så då kör man KPIF och sen så kommer man på att äh, vi måste nog exkludera energipriser, då blir ja. det XE. Exakt, så så det, det finns ett fler bokstäver lär nu adderas. På den där exakt. Klimmen. exakt. Nej, men så Ingves lägger bli glad för det. Ja. Men, eh, eh, ja. Ja, vi får väl se. Det, det fortsätter diskussionerna om svaga kronan för fullt här märker man ändå. Eh, Semestern närmar sig. Semestern närmar sig och man blir ju... Det kommer inte bli så kul att gå på restaurang där i Italien. Så. Nej, det är, det är så Men svag krona och en hög euro. Mm. Mot kronan. Ja. Men äh, än en gång påminna då om att se över risken i alla fall i sparandet. Ja exakt, jag tycker är. att det, det är ett bra tillfälle också att ställa sig själv frågan vad är det är man sparar till. Ja. Det här är en sån, eh, För Ska man se över risken, tycker jag att den, det är en grundfråga någonstans. Vad är det jag sparar till? För att få reda på när jag ska ha pengarna ja. och då i sin tur ta reda på vilken risk jag har i den här portföljen. Men kan jag svara på, ja, men jag sparar till mina barn eller till min pension. Ja, men då, då, kan, då kan man ju om och, och spara, ganska lugnt. Men frågar man sig själv vad är jag sparar till? Ja, jag sparar till en resa som vi vill kunna göra om fem år. Ja, men då är det läge kanske att se över lite grann och kanske inte lägga allting i, i liksom på sparkonto eller i korta räntefonder, men att se över balansen ja. lite grann. Men vad tänker du då om fem år? Det är ändå relativt lång tid. Hur mycket ja. risk ska man våga ta? Med fem år så tycker jag ju ändå att man ska ha 50% aktier ja. i en sån portfölj. Eller aktiefonder. Då. Men att man är exponerad på börsen till 50% skulle jag säga. Eh, vad säger du? Jag hade kanske gått lite mer Uh, men det beror på hur brinnande det här är. Mm. Re, en resa är ju såhär, ja, det vore ju sjukt nice om det blev av. Mm. Uh, om det nu går dåligt på börsen, uh, då kanske jag inte kommer hela vägen ner till uh, Maldiverna utan då får jag nöja mig med Köpenhamn. Finland, Sverige. Finland, Sverige. Jag, jag åker över till ja. Åland. Ja. Nej, men, Och sen... men är det bostaden? Mm. Ja, men då är det ju lite mer bindande ja. kanske. Ja, det är precis. bostaden man ska köpa eller av någon annan anledning. Ja, då vill man inte ja. gärna pengarna ska minska till i värde så mycket när det är dags Nej. att lägga in kontantinsatsen. Men annars är generellt sett för fem år, då har du ändå en så pass god tidshorisont att du vill nog jacka upp aktier lite mer. Mm. Ja, med aktier menar jag aktier eller aktiefonder. Men i alla fall börsen. Ja, för där tänker jag också att det är en skillnad. För när man säger aktiefonder, då kan man tänka sig, sig eh, bred Eh, ja. globalfond som följer index som placerar väldigt brett. Jag menar, det i sig blir ju en lägre risk än om vi pratar enskilda aktier. Ja, det är sant. Så det får man ju också ta hänsyn till. Man kan också tänka sig att man placerar i aktier som är rätt eh, eh, man är inte alltså på den och Lite, lite, Ica, lite ICA och lite Astra och lite ja. Novo Nordisk. alltså Lite såna. Mm. Det är ju också en annan... Så där finns det ju också en riskskala. lite grann. Så Man kan ju tänka sig att man, man köper bolag eller aktiefonder som drar nytta av liksom det här som jag gillar att prata och tjata ganska mycket om. Jag gillar bolag som drar nytta av megatrender som ja. jag tror kommer kunna gå bra även om konjunkturen svajar lite grann de här kommande fem åren. Exempelvis om eh, vi får en, en ganska tydlig avmattning. Jag tror inte att det kommer att bli någon recession, men säga att det blir ändå en kännbar avmattning. Så tror jag att vissa spelutvecklare eller den branschen skulle kunna fortsätta gå bra ändå. För det är en så tydlig trend och det, är så, det finns sådant intresse och det finns en efterfrågan och det är liksom ja. inte riktigt konjunkturberoende. Nej. Eh, det finns en egen eh, strukturell tillväxt där. Man... E-sport. E-sport och, och flera sådana. Eh, men även vissa eh, medicinteknikbolag exempelvis. Som, och Då pratar jag inte bara om och strålningskanoner och grejer. Utan, alltså, det kan ju vara bolag som gör att, eh, eh, man effektiviserar arbetsscheman för personalen. Alltså, det finns ju massa olika. Det är väldigt brett spann vad, vad man menar. Men, eh, men vi lever längre. Vi lever längre. Vi kommer att behöva och det, ta hand om befolkningen. Exakt. Precis. Uh, och, och det finns mycket förebyggande arbete som vi nu upptäcker. Ja, att, exakt. Sådana bitar är klart. Det, där finns det också en trend. Ja, ja så att jag tänker att så här, när, när man säger aktier eller aktiefonder 50 procent, ja. inom det spannet så kan man ju också reglera. Ja, men vill jag ha liksom lite mm. eh, konjunkturokänsliga bolag där man kan surfa på den här äh, megatrenderna lite grann? Man äh, tror kanske att de kommer gå bra ändå. Eller vill man ha verkstad? För då bettar du ju liksom på att det här kommer fortsätta gå bra. Ja, ja. Väldigt, väldigt konjunktur. Så du skulle kunna liksom välja bort verkstad om du vill. Och då blir ju inte, så därför kan man ju också reglera det. Jag tänker mig liksom som en skala och inom den här skalan, aktieskalan så kan du ju också bolla lite med den risknivån. Eh, så jag skulle säga eh, om man nu är orolig och vill dra ner risken. Ja, men dra, liksom, välj inte bort aktier Nej. eller aktiefonder. Men man skulle kunna tänka på det här att vilken bransch och vilken typ av bolag tror man skulle kunna fortsätta att gå bra även i ett lite mer oroligt läge. Mm. Så tror jag kan vara bra. Och sen... Ja, men, men, och verkligen, jag håller med. Men sen är det när det väl liksom slår till, även bolag som höjde vinsten 28 29 följer ju. Så är det ju. Precis. Det här bygger ju på att jag då, som jag sa, inte tror att det blir värsta kraschen. Det, eh, det, bli, det, kan, det kan bli en avmattning och bolag skulle i så fall gå sämre. Eh. Jag håller med om att det finns en sådan dynamik att allt dras med när det kraschar. Ja. Då spelar det ju inte någon roll. Men, men det här är ett scenario som jag givet tror. Givet att det inte, sker. Att att det inte sker. Utan att det här ändå håller sig. Det kanske inte blir lika rolig börsutveckling då. Men det blir ingen krasch i alla fall. Det är ju roligare retoriskt om vi skulle sitta och säga att det kommer en krasch här nu. Ja det är det. Nu smäller det. Ja. Håll i er där hemma. Gräv ner guld och krut och konserver. <laughs> men ni kommer behöva det. Leta upp ett skyddsrum. och, ja. eh, precis. Det hade varit roligare om man var lite mer så extrem. Men, men det är så här, det... Man blir lite mellanmjölk i det här. Ja. Det blir varken eller. Det, är det, är för att det pekar tråkigt. ju på det. Det pekar på ju det. på att det blir mellanmjölk. Men det gör ju alltid det. Det finns mm. ju ingen klockren indikator som säger att nu. Det här är smällindikatorn. Den har precis nått hundra. Nej, 99. precis. Så du är en ifrån. Att det... <laughs> Imploderar hela systemet. Exakt. Det var ju ingen, Kronan så, slutar att existera. Ja, precis. Var den indikatorn 2008? Nej, ja. det, det var ju väldigt så, Det var ju typ ingen som förutsåg, inte bolagen, inte. det var ju ingen som såg liksom, eh, avgrunden närma sig i princip. Äh, inte Bursbrogens rapporter, det var ju inte någon signal om att nu börjar gå åt pipan. Här, utan, så att, äh, därför, och apropå det så är det ju lite intressant att vi så frenetiskt tittar på, på vd-orden. Mm i verkstadsrapporterna för att få signaler om sämre tider. när De här vderna har inte så jättebra historik av att hitta. nej, De, är ju så här, de hör ju precis samma sak allihopa och ja. uppfattar lite lätt liknande saker. Sen är det klart, en del är ju, försöker vara lite mer objektiva. Okej, hur ser liksom orderingångarna ut? Mm. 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 Eh, och, och De kan ha en viss liksom, känsla för det. men det, det är precis som du säger. Ja, och sen tänker jag också när, när, när vi är i ett sånt här läge att alla letar efter små signaler och varje vd som ska skriva ett vd-ord gör man väl inte själv då om man är vd. Det är väl en annan som sitter och gör det. Vanligtvis ja. Eh, men hur som helst, vi låtsas att det är vdarna själva. Vem vågar vara det bolag som sticker ut och säger att ah, nu börjar vi se lite sämre? Då vet man ju, då straffas man ju direkt mm. på börsen. Eh, vi såg ju liksom Atlas. Det var väl för fjärde kvartalet då, som de justerade ner sin guidance lite grann med pyttelitet snäpp och straffades för det. Så att det är väldigt så här, marknaden är på helspänn för de här vd-orden. Så vem vågar egentligen sticka Nej, det, ut ah, hakan och säga att nu, nu börjar vi se att det ser lite sämre ut? Ja. Nej, det, blir, det är lite svepande kommentarer. Det, det ser bra ut i USA, och Kina, och det är okej. Och, ja, det är lite sådär. Lite me mellanmjölk. Me <laughs> det är därför vi också har den här tidslösa kunskapen. Se till att månadsspara, se till ja. att ha en god riskspridning. Ja. Tänk långsiktigt. Var lite uppdaterad av vad som händer här och nu, mm. men tänk 5 till 10 år. Ja. Och Hitta de här megatrenderna som kommer att fortsätta. Ja precis. Då, då, där ser man ju någonting att här kommer det finnas någonting att växa för framtiden. Så det, det, det är en tillväxt som inte dras av liksom, Konjunkturen i, eller hur olika index kommer in och så där. Eh, men sen tycker jag verkligen att man ska se upp i, om man nu vill dra ner risken i det här läget eh, för man känner att det känns lite oroligt nu. Mm. Så som, Jag tycker att det finns anledning att se upp för det är precis såna lägen som eh, Försäljare eller rådgivare ser väldigt bra lägen att sälja på produkter som inte ah. är så bra. Just det. Alltså det är klassiskt. Det är mycket enklare i orostider att sälja på en paketerad fond. Mm. Alltså en fond-i-fond fond med massa olika avgifter eh, mellan eh, Ja, man tar ut eh, avgifter i flera lager. Då. Exakt. Så och det kostar väldigt... i slutändan mer än vad man får ut av. Exakt. Och så kallar man det för trygghet och riskspridning och sådär. Men medan det bara är väldigt mycket paketerat och väldigt dyrt. Och Man säger att man har flera olika komponenter, en räntedel exempelvis. Eh, då tar man det som intäkt för att paketera om det här och, och ha olika tillgångsslag och helt plötsligt kan man sätta en hög avgift. Så att jag tror att eh, väldigt många som lyssnar på det här gör inte det här, Nej. utan man ser igenom det. Men att eh, eh, det är många sparare där ute som kanske inte äh, Nej, har... Nej, jättebra... medvetna om det där. Precis, då är det bra att ha i bakhuvudet att nu, nu är det lite guldläge i orostider här. Och sälja ja, i säljare folk. kommer ju alltid finnas och de kommer alltid vilja försöka få så goda provisioner som möjligt. Så det väl upp till oss sparare att försöka granska och syna allting innan man Exakt. köper. Exakt. Och än en gång tänka långsiktigt. Så kan man underhållas av Sparpodden när vi håller på och gafflar här varje vecka om allt och ingenting. Men uh, så sitter man bara där och månadssparar och det tickar på. Precis. Och så bara ökar det. Det är fantastiskt. det. Över tiden. <gåll> du, jag tror att det här var Sparpodden 288. Vi yes. hann med lite Uber och lite, uh, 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 lite tips och tricks. Och så får vi se om det är någon som gräver ner sig med lite krut och konserver. Jag tror inte det var det bästa tipset jag har gett, men det är ett <gåll> roligt tips i alla fall. Och det, det blir i alla fall en rubrik på det där. Ja, det blir det. Ja. <laughs> vi säger tack så mycket för oss och vi ses och hörs igen.